men välkommen till veckans avsnitt av Motormania Garage. Som ni ser så är vi inte i garaget, utan vi är alltså på Elmia för Custom Motor Show 2024 som gick av stapeln under påsken. Fyra dagar med massor med häftiga bilar, underbara människor. Ja, det var en underbar helg helt enkelt. Men innan vi tittar vidare på utställningen så ska vi bjuda er på en unik möjlighet att titta närmare på två av de mest fantastiska byggena som fanns att se där nere. Vi ska börja med en bil som vi redan har presenterat här lite grann i kanalen, nämligen David Gunnars och hans Corvair 62 som nu stod färdig på Elmia. Efter det ska vi få se en riktigt unik custom, Wild Bird, byggd 1965 och nu renoverad av familjen Sandberg. Så att vi kör! Ja, vi knallar ju kring här och tittar på lite bilar och jag fick en extra stor liten trevlig överraskning och gratulera dig. Ni känner kanske igen David. Vi var hemma i ditt garage för ett tag sedan och kollade. Ja. Då höll du på lite grann. Jag höll på lite grann. Och det är många som bara, jag har sett den där filmen David. Stämmer tidstämpeln? Ja, ja precis. Kan det linjera? Nej, jag har jobbat arslet av mig. Jag har fått jättebra hjälp också. Men bilen är klar nu. Den är klar nu? Ja. Den var helt fantastisk. Ett halvår sedan drygt. Ja, det var slutet på sommaren va? Ja. I augusti tror jag vi var hemma hos dig. Ja. Ja. Nej, och då var det ju, hade du nästan börjat konstruera, känns det som. Ja, grundstommen satt väl där. Ja, grundstommen satt där. Ja, men det var ju ingen finish någonstans. Det var ju, det var kvar, så kan vi säga. Men du körde innan också? Ja, självklart. Den är helt körklar. Ja, och det är väl så här, det har gått in i elfte timmen. Ja. Så är det, jag har jobbat arslet av mig och lite till. Men det är ju också så här för att jag vill ha bilen klar. Ja. Jag vill inte göra bilen klar för Elmia och sen ta hem bilen och så får jag backa till nej, steg. Nej, jag känner igen det där, för har man då liksom gjort klart, det känns klart, ja. Då har man ingen lust att börja om liksom, säga, och göra helt klart. Nej men så bilen är klar. Den är helt färdig. Det är du och jag som ska ut och bromsa och lyssna på lite buller bara. Precis. Med stängda spjäll kan jag säga, för de i grannhallarna hörde ju när jag körde med öppna spjäll. Ja. Och sen händer det något extra roligt idag. Ja, helt overkligt. Vem kunde tro att en Corvair kunde bli Sveriges snyggaste bil? Sveriges snyggaste bil 2024, hur känns det då? Ja, det är överväldigande. Det är overkligt. Ja, vi kan bara gratulera och hålla med. Jag tycker också att domarna har gjort rätt. Ja, tack så jättemycket. Det är häftigt. Riktigt häftigt. Det är skitfränt. Men du har gjort ett fantastiskt jobb och den funkar riktigt bra, alltså det är ingenting du... Nej, och som sagt, när man... Ja, det blir väl lite... Jag kommer ner till Eskilstuna när vi ska köra. Ja, det tänkte fråga dig om du ska komma ner till Eskilstuna. Ja, det är klart jag gör. Ja. Det gör jag och det kommer bli skithäftigt. Och då kommer ni få höra hur han låter. Alltså våran nya träff, Motormania, Wheels Motormania Meet på 25:e på GTR Motorpark. Ja, Eskilstuna. Då ska han öppna spjällen. Ja, det kan jag säga. Jag vill inte liksom sticka ut hakan och säga hur han låter, men jag skulle säga som en gammal formelbil. När formelbilarna lät bra, ja. Så här låter den. Fräckt. Ja, det är helt galet. Ja. Sen får vi bara tuna in. Hoppas jag hinner. Annars är det ju ett perfekt läge nere i Eskilstuna och göra intoningen också för att han ska bli. Det är optimerat han, så att säga. Ja. Han ska vara. Så jag har för avsikt att vara och köra hela dagen och ljuga med folk och sen lever för skruva lite, tänker jag. Men... Det hör till. Ja. Ja, jättefränt. Och vi får ju återkomma, för när vi ska besikta, då får vi provköra och då ska vi filma lite mer. Så då kommer ni få se ännu mer hur den här fungerar. Ja. Och det blir före 25 maj. Ja, det blir väl här snart. Väldigt snart. Så att den måste ju reggas och göras klart då till 25 maj. Ja, men stort jävla grattis. Tack så jättemycket, Håkan. Sveriges snyggaste bil 2024. Ja, mäktigt. Fränt. Ja, tack så mycket. Och nu har vi kommit att prata mer om er bil och om er. Ja, kul. För vi börjar med att prata om vad ni heter och var ni kommer ifrån. Ja, jag heter Joakim Sandberg. Ja. Och jag kommer från Vändelse. Sven Sandberg och samma område. Precis. Och ni är här med en fantastisk bil, men ni får ju börja berätta lite om er först. För det finns ju historia och grejer, vi vill ju börja från början för att ni har hållit på med det här ett tag. Du är uppvuxen med det genom din far, så vi börjar med dig. När började du bygga bilar? Då var jag 15 år. Så det är... 2 veckor sedan. 65... Vad blir det? 65 år sedan ungefär. Ja.
Så 1960 ungefär. 1960 ja. Började du bygga bilar? Ja, ungefär. Ja. Och den första bilen blev då en? Glovin Coupé. Det var en femfönsters Ford Coupé. 32an? Ja, 32an. Och den var ganska urflippad så, och blev väldigt känd, får man väl säga. Ja, det blev det. Ja. Men då, först var det ju bara att sitta och leka och kolla. Men ja, sen blev det, flippade man ju ur då, choppa och det var ju som vanligt. Så det, men det tog en 4-5 år innan ni gick och åtminstone busköra med den. Precis. Så, men det var ju... När var den klar? Ja, det måste ju ha varit... Vad körde vi då? Den var ju körbar 65 var den körbar, men sen besiktigad. Vilka år besiktades? Var det 68? Ja, det var. Ja, det har du rätt i. Då åkte vi till... Jag tror faktiskt att det var 1967. Som det var besiktigad. Ja, det kanske det var. Och så 68 åkte vi till Frankrike. Till Rivieran. Ja, Rivieran. Ja, det har man ju sett bilder på. Främst. Så Niel, du var lite av pionjärerna kan man väl säga och sådär. På att åka dit. Ja, men att bygga hotrod också. Men du vet, det fanns ju, hotrods har ju funnits säkert i 5-6 år tidigare också. Ja, jo, visst. Fast det var en liten, väldigt liten skala. Ja, ja, det var det. Men det fanns. Så att, men de såg man ju upp till, de här stora grabbarna. Precis, Lennart Djurberg och gänget. Ja, precis. Det var ju många av dem där. Ja. Så att, men det var och så Värmlandsrodden, det var ju den som man tittar på mycket. Ja. Den här lågbygget då, ja. Med gälar och så det tyckte man var häftigt. Precis. Men ja, det var det man fick blodad tand på. Precis. Och så brorsan förstås. Ja, så brorsan din. För han körde ju, då hade han ju redan hotrod och allt där. Då hade han spårat ur redan. Ja, på sätt och vis. Ja. Ja, men han hade ju vilda idéer. Så. Ja. Så att det var ju mycket sånt prat runt matbordet. Så att. Precis. Men det var kul. Ja, så du och din brorsa höll på med det här. Och så växte du upp med det här då. Ja. Och då var det ju, du var lost cause redan från början. Ja, jag kunde inte göra så mycket åt det. Så i födelseannonsen så stod det en hotrod kille till världen. 1968. Och sen så blev jag också hämtad på BB i en 32a Ford Coupé Glowing Coupe. I Glowing Coupe? Ja. Ja, så där var du. Så där var ju kört. Så att, Sköterskan höll på att svimma. Ja, men så har det varit. Så det har alltid varit som så. Farsan försökte hålla mig utanför garaget de första åren. Mm. Och jag kommer ihåg att jag klev ner i oljedunk, allt möjligt. Ja. Så att jag var nog mycket till besvär. Ja. Men sen lärde man sig att kanske vara lite nyttig i varje fall. Ja, jo, jag vet det. Det finns ju flera fall på det där om man växer upp. Ja. Och det är som jag säger med min grabb, liksom, man behöver inte bli tvingad till det. Det kommer alltså själv i alla fall när man har växt upp med det på något vis. Ja. Många gånger gör det faktiskt det. Men sen blev det våran grej. Ja, visst. Och det är kul att köra med bilarna. Ja, men det är exakt. Det som är det roliga. Ja. Och sen så är det som farsan brukar säga. Det är ju en sport också att laga grejerna så man kommer hem. Ja. För att det kommer alltid hända något. Ja, det gör det alltid. Det är alltid något som... Av någon anledning så träffar man på människor som är hjälpsamma. På något sätt så kommer man alltid vidare. Jo, men de här gamla bilarna vi har, de öppnar dörrar brukar jag säga. Ja. Liksom när någon ser en sån här bil som står vid en Mack som krånglar, då kommer ju folk fram och vill hjälpa till. Ja, så är det. Står du med din Kia, liksom, då är det ingen som bryr sig så mycket. Liksom. Det var ju samma i USA när vi skeppade över Glowing Coupe där 98. Ja, sen åkte vi runt med den där och fotograferade oss. I San Francisco, Golden Gate där och allting sånt där. Det var samma där. Ja. Det var ganska kul när vi ställde ut där på Grand National Roots Show. Då kom det fram amerikaner. Men det här kommer jag ihåg, den här bilen. Den här såg jag på 60-talet här. På, ja. Och bara, nej, det har du inte gjort. För den här kommer från Sverige. Ja. De bara, va? Ja. Så det var kul. Ja. Det var ju en upplevelse. Om man kunde göra om den resan med den här. Det kostar ju för mycket pengar. Ja. Det skulle vara fruktansvärt roligt. Precis. För den här som du nämnde, det är ju den här skapelsen som står bakom oss. Ja. Wild Bird. Ja. Det är ju alltså byggd av din bror då, som tyvärr inte finns mer. Bosse, eller hur? Ja, han har ju skapat den från början då. Ja. Och när byggde han den här? Ja, jag ska ge 64 där ungefär. Nej. Alltså han köpte den nog 64. Ja, 1965 så byggdes den. Och då var det Bo, och så har han ju ett gäng kompisar som hjälpte honom också. Ja.
Han hade ju ett företag som heter Yankee Custom Parts. Och de byggde ju bilar hela tiden. Ja. Så Wildbird var ju reklamdelare för att sälja delar. Ja. Han var ju distributör för radarfälgarna. Ja, han var distributör för candylacker. Ja, han var metallflake vinylen. Ja, och massa delar. Yankee Custom Parts. Ja, ja precis. Och han var ju en av de tidiga som började importera grejer. Så att när den blev klar 66, då tog det bara 6 månader innan han lackade om den. I en annan färg, för då är det dags på nästa Hot Horse Cup. Ja, ja. För det var ju 2 om året hela tiden. Ja, just det. Och så var det alla andra städer. Mm. Det kanske var 5 stycken Hot Horse Cup runt om hela Sverige. Precis. 65, 66, 67. Mm. Så det var jättemycket sånt. Och då passade han på och hade sina reklamplåster. Och det var ju Wild Bird och Purple Passion. Ja, precis. Och Purple Passion har ni inte lyckats... Den har vi... Nej. Ja, jag vet. Den finns ju kvar, men... Ja, han tog ju hem glasfiber T-Ford där också. Ja, han sålde det också. Karosser alltså. Ja. Och Karl-Ola Englund göt den. Ja, sen göt han av och så fortsatte han. Så Boots beställde av Karl-Ola då. Ja. Karosser som skulle gå vidare. Ja, så det varit mer T-8 i Sverige. Ja. De blev ju jättefina. Karl-Ola är duktig på att göra bra karosser. Liksom, precis. Rakt igenom. Och något som jag tycker är lite roligt, jag hittar brev när Bo presenterar sig själv och skriver igenom allt det här. Ja. Och då har han bland annat skrivit att om man hängde med på en sån här tour och visade sin bil, då fick man 1000 kronor. Eller fick man välja på 4 stycken radarfälgar eller en hel lackering på bilen. För 1000 spänn? Ja. Ja. Så det var ganska bra. Så de som hängde med ett år på den här touren, de fick bilen betald. Ja, ja. Och då blev det ju en morot för att bygga nytt och bygga nytt och bygga nytt hela tiden. Fränt. Det är någonting för arrangörerna idag, Tef. Men berätta mer om Wildbird. Den är ju väldigt urflippad. Ja, den är ju väldigt urflippad. Den är ju baserad på en Thunderbird 1959. Squarebird. Ja. Och här kan man då se Wildbird i sin första version. Från 1966, februari. Och då har Bosse som berättat att han står utanför Marmorhallarna 1966 mitt i vintern och Bo kommer körande mitt i natten. Den är precis nylackad, finns inga lysen fram, inga blinkers, inget avgassystem, det är raka rör. Och så kommer han inkörande och den ligger nästan på marken. Och så kör han in och håret bara reser sig i nacken på Bosse Bertilsson där och han tyckte det var så otroligt häftigt. Och då glider han in på utställningen där. Precis. Och det är den här versionen som vi har försökt att återskapa så mycket vi kan. Men vi kommer ju att bygga klaren för att kunna köra den på vägen. Precis. Så vi har ju lysen på plats nu. Vi har inte gjort de här kromosargarna fram. Nej, för det har vi du och jag diskuterat lite. Så vi ska kanske se om vi kan hjälpa till med det här då kanske. Ja, det skulle vara jättekul. Det skulle vara jättekul. Den där bilden är faktiskt rätt bra att säga. För då ser man ju liksom lite att de sticker ut lite utanför och sådär. Så att jag tycker att det är jäkligt... cool kromgrej. Eller vad säger jag, designgrej. Jag vet ju inte riktigt. För ni har dem inte på bilen nu alltså. Nej. Men det ska vi kunna fixa. Ja. Och man kan också se i version nummer 2. Då ser vi att det är 1966 november. Mm. Men den var redan omlackad i slutet på augusti har jag sett det från tidningar. Ja, och då har vi fortfarande kvar kromgrillen. Då kan vi också se att det finns gälar i huven. Ja, här är den fortfarande plåt. Så det är samma huv här. Och just det, där är inga gälar, där är det och där är gälar. Ja, och då så flyttar vi oss framåt. Och den här versionen blir faktiskt klar redan 67. Och då kan man se på huven här att det här är en avgjutning i glasfiber. För det finns ingen luftintag på den här. Men du har gälarna kvar som också är gensatta. Precis. Och i den här versionen då körde han ner den hela vägen till England, Santa Paul. Och körde drag racing också. Och sen när ni hittade den då såg den ut ja, så här. Ja, då kom det ut en annons på Facebook. Och då snappade jag upp det. Och efter lite övertygelse tog väl ett dygn att få med farsan på spåret. Så åkte jag och min son Jonathan ner. Och la handpenning på den. Och så här såg den ut påsken 2020. Och då är det Torgny Troedsson som hade haft den i 40 år hemma hos sig. Och gjort en massa bra jobb. Och här kan vi se 6 månader senare. Oktober 2020 och då är det mesta av det tunga plåtjobbet kvar eller klart och då var ju Wills där och fotograferade för jag ville visa precis att allting var gjort i plåt ja. Så att direkt efter det här då grundade vi den så att det inte skulle komma ytrost för det tar inte många timmar innan nej ytrosten är framme när den är helt plåtren precis och nu ser bilen ut så här ja
Fantastiskt. Det som jag gillade med den här versionen mest, det är att ränderna fortsätter ner i golvet och sen upp i sätet. Och sen fortsätter på karossen igen. Och just den grejen är så jävla häftig design. Yes. Och den kommer bo på bara i bara farten. Det är amerikanska flaggan hela vägen liksom. Ja. Och så går det upp under vingen. Problemet från min sida var ju att jag hade sån jäkla tur att Rickard Klarby kunde hjälpa oss med lacken. Och då var det redan i oktober förra året. Men klädseln var inte gjord. Ja, just det. Och då har vi ett dilemma. För Sybo bor en bra bit ifrån oss, 4 timmar ifrån oss. Och då tog vi stolarna och tejpade upp. Vi tog en laser och tejpade upp exakt var de linjen skulle vara. Och sen så åkte vi upp. Och då säger Sybo, det här kommer i princip vara omöjligt att få det här exakt på millimetern. Mm. Men han är ju jäkligt duktig. Så precis. Han gjorde det bästa av situationen. Vi åkte ner, monterade ihop stolarna kvällen före utställningen. Och när jag står här och tittar så är det på millimeter. Den är, ja. Det är exakt i fas. Och sen så även färgen, nyanserna har matchat. Så. Precis, ja, det syns ju verkligen att det där stämmer exakt. Så att jag får gåshud bara jag pratar om det. För det trodde jag faktiskt inte var möjligt. För vi har inte många millimeter att justera stolen sidled heller. Nej, bilen har ju så mycket häftiga detaljer. Jag gillar de här små antennerna som sitter på... på vingen här också. De är stencoola liksom. Ja, men det är typiskt en sån där grej som Bo plockar fram. Och sen så den här berömda backspegeln. Den är ju ikonisk. Ja. Som Bo gjorde 1965. Och det var det faktiskt det första jag frågade Tåg nu. Har du backspegeln kvar? Ja. Och han sa så här, det var enda en fråga det. Och ja, jag har den kvar. Fantastiskt. Och det är klart att den kanske... var lite rost och sådär, men det är inga problem att fixa. Yankee Custom Parts. Och så ser jag ryggen på era snygga t-shirts. Ja! Det är naturligtvis matchande. Ja. Det är loggan som han hade på den tiden då. Ja, och den har vi tagit ifrån ett brevpapper, eller kuvert. Ja. Och skannat av. Och då är det Stefan Broman som har hjälpt oss att tagit fram den här t-shirten. Ja, ja, ja. Och inte nog med det. Han kontaktade Lurs som tecknade den här. Den där är jättesnygg. Jag gjorde ett försök själv och jag tyckte det var ganska bra jämfört med Lurs. Det här är så pass mycket bättre. Jag tror vi flesta ligger i B-ligan där va? Så det var helt otroligt att han kunde hjälpa till. Det är en fantastisk bil och sen har ni äkta Raider-hjul på honom. Och... ja. Ja, och bara det har faktiskt tagit nästan 4 år att få ihop. Ja, för det finns ju kopior och många kanske inte känner till det. För det är, på originalen så är det väl, visst är det plåtbana det är plåt. Och så aluminiumnav som är nitade. De är nitade med någon, det känns som det är titannitade för de går knappt att få bort. Åh oh, jäklar! Men det är en annan grej som jag tycker är häftig, det är de här spinnersarna. Jag letade i 3 år och jag har ju fått tag i 14 stycken. Men till slut när jag var nöjd och hade de spinners jag skulle ha, då blev jag kontaktad från en kille i USA som sa: jag har en låda på hyllan, den har stått sedan 1965, helt nya, aldrig monterade. Och det är de här. Ja, det förstår jag. Coolt! Så det blev jag glad för. Som tur är så finns det många som gillar radar, spinners och fälgar, så det var inga problem att sälja vidare de jag hade. Nej, jag kan tänka mig det. Nej, jag har lite fälgar kvar om det är någon som är intresserad. Ja, ja. 15 tum eller 14? Det är mycket 14. Jag kör bara 14. För ja, du kör bara 14, ja. Det fanns ju 15 också, men jag fokuserar mig på 14 tum. Mm. Och sen så vill jag ha en lite lägre också. Ja, ja. Men har man en hot rod, då kanske man vill ha 15 tum bak. Ja, precis. Ja. Ja, men det här är ju en custom med sig. Ja. Fantastiskt kul att få se bilen live. Ni har gjort ett fantastiskt jobb på den här. Och sen just att ni fick chansen att köpa tillbaka den till familjen, det är ju... Ja, det måste man ju ändå tacka Tåg nu för, att han ville ta vidare stafettpinnen. Ja, precis. För han har ju haft den i sin ägo i 40 år och jag kan förstå hur han har tänkt hur det ska bli. Ja. Men han tog det beslutet, nej, men nu släpper jag vidare den här stafettpinnen. Precis, och sen har ni de här pokalerna kvar också. Ja, naturligtvis. Jag har renoverat pokalerna också, så vi har första priser från 1966, Hot Rod Show. Och sen så är det Hot Rod Show, första pris 1967. Och sen så är det Hot Rod Show, första pris 1969. Och sen så är det Showtime i Örebro, första pris 1966. Och den här bilden är ju
helt unik som kom upp på Facebook för 2 veckor sedan. Det var någon som frågade, är det här någon som är känd? Då sa jag, ja. Här står Bo Gamen Sandberg och tar emot just det här pokalen för den här bilen. Och i bakgrunden, då står min farfar Evert Sandberg som har följt med Bo för att anordna den här Showtime-utställningen just den här gången i Örebro. Ja, fränt. Och sen så det här priset. Ja, så naturligtvis. Top 10 svenska customs. Och det här är från 1998. Ja. Där det var en jury som röstade fram top 10 svenska customs. Och då hade den här inte synts till på över 35 år. Och ändå kom den med bland de här 10 topp. Mm. Och det var ja, jag tillhör ju de som har hört ryktet att bilen skulle ha funnits kvar. Liksom. Ja. Att den, ja. Men ingen visste riktigt var och sen att den liksom bara stod då. Ja, det är fränt. Fantastiskt roligt att få se den live igen. Jag kan tänka mig att det är en del människor som tycker det är kul att komma hit och prata med er. Ja, ja, vi har pratat så mycket som man börjar behes faktiskt. Ja, och det är bara 2 dagar än. Ja. Ja, vi får tacka så får ni vila hösten. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Ja, men vi ska ju som sagt titta närmare på utställningen. Och först ut tar vi den här 32an. Fantastiskt bygge. Byggt i Kalifornien på Hollywood Hot Rods för en kund ifrån Norge faktiskt. Så att han hade inte så långt att åka med bilen och kommer den till Custom Motor Show och vann 8-klassen med den. Sen hade vi det här fantastiska Källingebygget som kom från Finland och uppställt i en jättesnygg monter. En riktig karamell som de flesta inte kunde slita ögonen ifrån. Men jag tror jag ska sluta pladdra så ska ni få njuta av lack, blank krom och vackra bilar så det står till härliga till. Men missa inte nästa veckans avsnitt av Motormania Garage. För då kommer det nämligen ännu mer från Elmia. Vi hade nämligen superdrömmen på plats och vi intervjuade ännu en racinglegend så att det kommer mycket mer spännande ifrån Elmia. Så att njuta av utställningen nu så ses vi igen nästa vecka.